Efter senaste dagarnas import av el från kolkraftverk borde Ringhals 1 aldrig ha stängts. Liberalerna möter Miljöpartiet. Sverige har de senaste kalla dagarna importerat el från Tyskland, Danmark, Polen och Litauen. El som bland annat kommer från koldioxidutsläppande kolkraftverk. Och det här har på nytt satt fart på debatten om kärnkraft. Vi klarar oss inte utan, är slutsatsen från den ena sidan, medan motståndarna hävdar att kärnkraften helt spelat ut sin roll. Nu har Vattenfall stängt två reaktorer i Ringhals. Det var några år i förtid, de ansågs olönsamma. Men utan Ringhals har det blivit svårare att klara de kallaste dagarna. Så Sverige har de senaste veckorna importerat lite kolkraftsel från grannländerna. Det är planerbar effekt som läggs ner och det påverkar effektbalansen i landet. Och givetvis då så ökar också behovet av att importera el. Hur var det när vi hade mer kärnkraft? Det hände då också, absolut. Så det är inget nytt i sig. Ibland på vintern räcker alltså inte elen till, men sett över hela året har Sverige ett stort elöverskott. Så här såg handeln ut i eftermiddags. Då köpte vi el från Norge och Danmark men sålde till Finland och Litauen. Vi exporterar väldigt, väldigt mycket el på årsbasis. Utan det är de här topplasttimmarna när det är hög förbrukning. Då är vi beroende av import. Förutom en mindre andel kärnkraft har två saker gjort det svårare att klara topparna. Dels har andelen vindkraft ökat starkt de senaste åren, men det är inte alltid det blåser, särskilt inte kalla dagar som nu. Och dels produceras inte elen där den behövs. I norr finns ett överskott medan det i söder finns för lite och man måste importera. För elledningarna från norr till söder är för små och en flaskhals som kommer att ta 20 år att bygga bort. Men elimporten gör att Sverige slipper vara helt självförsörjande. Det skulle vara väldigt kostsamt att ha ett sådant system. Så därför är det bättre att importera el från andra länder ibland. Och med tiden så är förhoppningen att även andra länder ska ställa om till fossilfri el på så sätt som Sverige redan har gjort. Förra året var elpriserna rekordlåga, men nu har kylan gjort att elpriset har stuckit iväg. Och det fick pappersbruket Holmen att dra ner produktionen lite under förra veckan. När elen blir för dyr så vi inte får ihop kalkylen, då försöker vi att dra ner på kapaciteten, bromsa. Svenska kraftnät har varnat för en ökad risk för elbrist någon timme kalla dagar och att företag måste stänga ner. Och i framtiden blir vi allt mer elberoende när bilar och stålverk ska elektrifieras. Elbehovet tros öka från dagens 140 terawattimmar om året till över 200 om 20 år enligt flera prognoser. Och då så finns Lorenz Tovatt här, klimatpolitisk talesperson för Miljöpartiet. Välkommen hit. Tusen tack. Och välkommen också Joar Forssell, Liberalerna. Du har samma roll där, klimatpolitisk talesperson. Tusen tack. Och du menar att det vi nu ser är en effekt av Miljöpartiets och regeringens politik. Varför det? Precis. Den här regeringen och Miljöpartiet, oavsett regering egentligen, har ju drivit en politik som har inneburit att man har använt subventioner och regleringar som har gjort att kärnkraften har tappat sin del av sin förmåga som den faktiskt egentligen har. Och som, den behövs ju för att vi ska ha ett elsystem som levererar både effekt och energi när vi behöver det helt enkelt till ett kostnadseffektivt pris, kostnadseffektivt. Och den behövs ju också därför att vi ska ha en grön el i det här landet. Det är ju lite pinsamt, eller ganska mycket pinsamt, att ett utvecklat land som Sverige har den här situationen som vi nu har. Att vi importerar ful el och att vi har industrier som får stå. Lorenz Tovatt, era kritiker menar att det är ni som har försatt Sverige i den här situationen. Man behöver importera el. Vad svarar du? Nej, det stämmer inte, utan vi har satt oss i en situation där vi är på väg till att bli det vi alla egentligen vill. Vi ska vara norra Europas superbatteri med ren el. Och det är precis dit vi är på väg. Vi exporterar mer än någonsin. Vi importerar mindre än tidigare. Vi har mycket mindre fossilt i vårt kraftsystem än tidigare. Men just nu då så importerar vi el från bland annat kolkraftverk i våra grannländer. Som miljöpartist, hur ser du på det att vi behöver el som då bidrar till koldioxid och växthuseffekten helt enkelt?
Ja, alltså det viktiga att komma ihåg här är att vi måste se det ur ett större perspektiv. På årsbasis så är vi enorma exportörer av el. Och så funkar det så helt enkelt att om vi ska vara sammankopplande med vår omvärld, vilket vi ska, vilket jag hoppas att Joar Forssell som ändå är marknadsliberal vill, då kommer vi ibland några enstaka timmar per år att importera netto. Men på det stora hela... Bara så att jag förstår, så då får man acceptera ja, i det här läget? Det är ingenting att acceptera, det är så det är helt enkelt. Och grejen är att vi har andra metoder för att minska utsläppen i EU på totalen. Där har Miljöpartiet drivit igenom enormt stora förändringar som har minskat utsläppen radikalt 50 gånger Sveriges årliga utsläpp. Jag tycker det här är helt oacceptabelt egentligen. Alla utsläpp som man kan undvika måste undvikas. Vi står inför en enorm klimatkatastrof. Sverige behöver också tillväxt för att kunna göra gröna investeringar och värna välfärden för den delen för framtiden. Och det är klart att varje gång någon undviker att investera en krona eller undviker att köra industrin i Sverige därför att det saknas el, oavsett vilken del av landet man befinner sig, så är det en katastrof. Och dessutom, varje gång som man importerar ful el från andra länder, eller varje gång som det krävs att vi drar på fulelen i Sverige, så är det en katastrof för klimatet. Och det behövs energi som kommer och el som kommer när man behöver den. Och det är det som är bra med kärnkraften, men att den är planerbar. Jag måste ändå bara bemöta det här, för att du beskriver det som oacceptabelt. Mm. Jag håller med, vi ska inte ha fossil kraftproduktion överhuvudtaget, varken i Sverige eller EU. Tvärtom. Min politik leder till att vi blir mindre beroende av import. För 10 år sedan var det du som satt och styrde. Då hade vi 4 fler reaktorer. Vi var mycket mer beroende av att importera. Så det du säger, det är faktiskt helt fel. Det är bara larvigt om jag ska veta. Joar Forssell, när det gäller kärnkraften så finns ju själva grundproblematiken kvar. Vad ska man göra om avfallet? Alltså man måste då förvara i hundratusentals år, så måste det hålla. Kan du garantera att det där kommer att fungera under alla de här åren? Jag får att du vill säga att grundproblematiken här måste ändå vara att vi måste lösa klimatfrågan. Och då behöver vi grön el. Kärnkraften skadar inte klimatet. Däremot gör den att vi har elproduktion, att lamporna kan tändas, att man kan köra sin dammsugare oavsett vilken dag på året det är. Ja, vi har faktiskt sett nu hur man har löst frågan om slutförvar, både juridiskt och tekniskt. Den kommunen som man pratar om att det ska ligga i, de har sagt ja. Det har klarat de juridiska instanserna, det har klarat miljökraven, det har klarat samråd med andra berörda länder. Det som saknas nu är ju att regeringen, där Lorentz Tovatts parti, Miljöpartiet, stoppar detta, att de helt enkelt kommer till skott och godkänner. För det är tekniskt klart, det är juridiskt klart, men det är politiken och skygglappar där man är rädd för kärnkraften på helt osakliga grunder som står i vägen. Lorentz Tovatt. Jag tycker att Joar slingar sig från frågan här, för att kärnkraften är faktiskt ett säkerhetshot. Alltså, för ungefär 14 år sedan så var vi väldigt nära en härdsmälta i Sverige. I ett av reaktorerna så skedde 12 säkerhetsfel samtidigt. Vi var otroligt nära en härdsmälta. 14 år senare så sitter Joar Forssell och vill driva vidare 2 reaktorer som är farliga för Sverige. Alltså de har inte den installerade säkerhetstekniken som vi kräver. De är helt enkelt farliga, de är gamla, de är dysfunktionella. Och de vill Joar tvinga företag att driva vidare när vi inte ens behöver det. Vi exporterar mycket mer nu än vad vi gjorde tidigare. Alltså det här är fakta, du kan titta upp det, Joar. Du skakar på huvudet. Alltså det går att titta upp hur mycket Sverige exporterar nu jämfört med tidigare. Förut när du satt och regerade, då var vi alltså nettoimportörer. På årsbasis. Lorentz, nu har vi mycket mer vindkraft som vi kan exportera. Du är ju fullständigt övertygad då om att den här omställningen kommer att fungera utan kärnkraften. Vilken är din analys? Varför har ni så olika bild av hur det här kommer att gå till? Ja, men jag tror att det handlar om ideologiska skygglappar och att liberalerna har fastnat vid den här 1900-talstekniken. Det vi ser nu, det är att det förnybara exploderar. 90% av all ny elproduktion under förra året var förnybar. Kombinera det med lagring, batterier, vätgas, då har vi ett system som är robust, leveranssäkert, hållbart, förnybart. Och vi kan fungera som det här superbatteriet som kan skicka el till hela Europa, vilket vi redan är på väg att göra. Joar Forssell, varför tror du att ni har så helt olika bild av vad som krävs? Ja, därför att jag prioriterar att vi ska ha grön energi, att vi ska rädda oss från det kanske största säkerhetshot vi någonsin har stått inför, klimatförändringarna. Och såklart säkerhetshotet energibrist. Det är mina prioriteringar.
regering. Att vi ska få leverans av el och energi. Vi ska få leverans av el och energi där den behövs, när den behövs. Det ska vara kostnadseffektivt och det ska vara grönt. Men Lorentz Tovatt och Lorentz Tovatts parti, de har skygglappar för att de är rädda för kärnkraften oavsett och trots att den klarar de juridiska prövningarna, klarar miljöprövningarna och klarar de tekniska prövningarna. Vi är på väg till och vi är med förnybart. Och det är en skam att Sverige importerar kol och oljeenergi från andra länder. Tack så mycket bägge två för att ni kom hit ikväll. Det är en fråga som delar inte bara er två utan också delar riksdagen i två ungefär lika stora delar om vad som är rätt väg. Tusen tack. Nicky.